Hallå! Vi fortsätter med eh, säkerhet och integritet på nätet och har kommit fram till punkten som handlar om accesslistor eller accesskontroll. Accesskontroll handlar ju om att se till att eh, behöriga ska ha tillträde informationen men andra ska inte ha det. Hör häpna. Eh, vi kan eh, hantera inom Access Control biten eh, Användare och grupper, Autentisering, Lösenord, filskydd och Access och det är det här som vi behöver hålla koll på vad det gäller accesskontroll. Frågor vi kan ställa oss när vi har gjort de här sakerna är ju exempelvis eh, Är mina filer säkra? och... Vad innebär då vara rot exempelvis? Sådär, vi tar och börjar med början som skulle kunna tänkas vara en access kontrollmatris En access kontrollmatris är en tabell som på något sätt definierar olika behörigheter som vi, var, som vi har. Vi tänker oss i en accesskontrollmatris att vi utgår ifrån användarna. Det är de som vi har på raderna här så användarna ligger i rader och resurserna som vi har ligger i kolumner. Så varje kolumn är på något sätt associerad med en användare. Vi kan till exempel se här att användaren Mike har ridrättigheten till Etsy Password. Den har read och exec-rättigheter till userbin. Den har inga rättigheter, det vill säga har inte rättighet att gå till slash you slash Robertos katalog exempelvis. Så varje cell i den här tabellen fyller vi med information som har att göra med den här personens rättighet till resursen. Så vi listar upp alla resurser i kolumner och alla användare som rader och så ploppar vi helt enkelt vad har användaren för access till resursen. Vi vänder på steken och kommer fram till accesskontrolllistor. listor I Access -lister och å andra sidan där har vi då en resurs och på resursen knyter vi vilka användare som har vilka rättigheter till resursen. Vi definierar upp objektet i den här i en lång lista och den här listan kallar vi då för en accesskontrolllista. lista Vi ser att till exempel till Etsy Password-filen så har ROT rättigheterna R och V, read-write- Mike Roberto och Backup har rättigheterna R, det vill säga read på den här. Så en accesskontrolllista, lista där utgår vi från resursen och berättar vilken, i en lång lista, vilken vilka individer har vilken rättighet till den här resursen till skillnad från tidigare fall då där vi utgick ifrån den här stora tabellen där vi hade alla resurser och alla användare av resurserna upplistade och i ett tabellformat liksom ut vilka som har vilken tillträde till den här. Det här leder oss till Capability som då snarare är ett, ett ämnescentrerat sätt att se på det här med åtkomstkontroll. Vi har ett ämne i det här fallet, MIKE exempelvis, och vi har då olika rättigheter för MIKE i det här fallet. Det är precis som tidigare fall fast vi utgår här inte ifrån resursen utan vi utgår istället ifrån personen. Och på samma sätt som vi hade en excesskontrolllista så har vi här snarare en resurslista där vi utgår ifrån att Roberto har en lista innehållande alla resurser som den här personen har åtkomst till access kontroll matriser och capabilities har alla ungefär samma nackdel. De blir enorma. Alltså jätte jättestora. Tänk ett system med ett delat system. Låt oss säga att vi har 500 användare och hur många resurser har vi i det här? Vi kanske har 35-40 tusen resurser eller 350-400 tusen resurser. Tänk att varje fil är en resurs. Det här blir ju ett enormt stort träd att hålla ordning på. Det blir en oskyggligt stor tabell som dessutom antagligen ändras stup i kvarten. Det där blir bra som teoretisk modell men som verklig modell Funkar det inget vidare faktiskt. Då har vi något annat. <laughs> vi har kommit fram till... ord. Oh, det lät gott va? <laughs> vi har kommit fram till rollbaserad accesskontroll. I en rollbaserad accesskontroll så definierar du upp roller i systemet. Admin kan vara en roll. Gruppledare kan vara en roll. Utvecklare kan vara en roll. Sen så ser du till att titta på en roll, inte användare, vi tittar på en roll. Vad ska den här rollen ha för rättigheter? Till exempel gruppledare ska kunna skriva på webbsidan, utvecklare ska kunna läsa på webbsidan, admin ska kunna göra allt möjligt på webbsidan. Så vi definierar upp rättigheter som de här rollerna kan tänkas ha. Sen ser vi till att alla entiteter, alla användare tilldelas en roll. Vi kan säga att Anna till exempel ska vara gruppledare. Det här blir ett betydligt smidigare sätt att hantera det här med hantering av rättigheter. Rollbaserad accesskontroll är väldigt vanligt att man använder sig av ja, mycket på grund av att det är så mycket enklare att tilldela rättigheter på entitetsnivå än det är att ploppa in i en enorm tabell eller en capability eller en accesskontrolllista över vilka användare som ska ha vilka, eh, vilka rättigheter så att säga. Om vi har ett lite större företag och så kommer det in en ny, så att säga, lärare. Istället för att då berätta exakt vad den här läraren ska ha tillträde till så kan vi istället säga att den här nya personen på företaget tilldelar vi rollen lärare. Och helt sonika så, så kan den här rollen göra allt som en lärare kan. Du har inte lagt till något mer än ett ställe där vi har sagt att den här nya personen är lärare och kommer då åt alla saker som har med lärare att göra. En annan anställd på bolaget som är administratör exempelvis ska då tilldelas rollen administratör och får då de rättigheter som den där rollen kräver. Rollbaserad accesskontroll är någonting som vi använder oss av i väldigt hög utsträckning på grund av alla fördelar som blir med just rollbaserad accesskontroll. Så inom den rollbaserade accesskontrollen som vi sa alldeles nyss så har vi någon resurs och den här resursen säger vi olika roller på. Vi berättar vad de här rollerna har för egenskaper och sedan så tilldelar vi användarna av systemet in i olika roller. En eller flera roller kan man faktiskt ingå inom också. Och som sagt, det här är någonting som används väldigt flitigt. Om vi tar ett exempel med ett visst CMS, Wordpress, för er som känner igen det, så har vi en användare här och den här användaren kan vi då tilldela en viss roll. Vi kan ha tusen användare av det här systemet och hälften kanske är authors, hälften editors och någon enstaka kanske är en contributor eller en administrator, vad vet jag. Men på det sättet i alla fall så kan vi då använda oss av roller som är ett väldigt praktiskt sätt att kunna ge olika personer olika resursrättigheter i ett bolag så det finns många sätt att lösa det här med accessrättigheter och flera utav dem används men skulle jag säga en som används betydligt oftare än de flesta andra så skulle det bli rollbaserad accesskontroll. Mycket på grund av att det är så otroligt skalbart. Om vi har en större miljö så kan vi då på ett väldigt smidigt sätt se till att tilldela den här nya personen en viss roll. Och personen får då alla rättigheter som rollen kräver. Sådär, det där var lite grann om olika accesskontrollmetoder också.